Det är väl bara att titta hans statistik, vad han har åstadkommit i AIK. Han har väl gjort massa mål. Han är en spelare som kan avgöra matcher på egen hand. Han är dessutom en lagspelare. Spelar fram till mål, har blicken för spelet. En otroligt skicklig och smart spelare. Jag ser att vi har ganska många likheter. Kennedy har mycket erfarenhet från utomlands. Vi har mött varandra i Spanien. Hans speluppfattning är jättegrym. Kennedy som spelare, han kan vara på plan och inte röra bollen och ändå så betyder det jättemycket för Hammarby, bara med hans pondus. Så att, också en bra människa utanför planen. Så att, i derby så måste vi nog stoppa honom. Sport och spel, det är eran vardag egentligen. Men nu tänkte vi att vi skulle göra upp en liten ny typ av kamp. Jag börjar då. Ja! Vi sätter hela bara. Åh, herregud. Hela. Jag måste tänka att du kastade så dig ner. Åh, han tar fem. Vad är det? Femma, fyra? Fyra, tror jag. Åh, herregud, det här ser inte så bra ut. Oj. Känner ingen press, gubben. Fokusera på den här grejen. Oh. Wow. Vad är det, en femma eller? Det spelar ingen roll vad det är. 1-0 då. Alltså derby, de är speciella. Man vet om att det betyder jättemycket för många människor. Supportrar, klubben, spelarna, familjen och vänner. Och också kunna vara bäst i stan. Så att, man får en otrolig kick av det när man är i tunnel och man behöver liksom inte ens, man behöver inte få motivationstal eller någonting, utan det räcker bara att stå i tunnel så kommer du göra ditt bästa. Alltså det här är en prestigematch. Jag har varit med och spelat många derbymatcher och jag vet att man vill inte gå därifrån som förlorare. Skulle vi vinna på söndag så har vi gjort allt för de här fansen som verkligen tycker att de här matcherna betyder så otroligt mycket för många. Hörru, det är för långt. Nej, jag kommer få träningsverk. Eller det kanske är okej. Ja, där är bra. Nej, det här var svårt. Jag är nöjd med en. Ska du vara jävligt nöjd med på den? Är det en till någon gång då eller? Ja, det måste ju bli det, va? Du flyttar fram den ännu då. Ja, det är förstås. Vi kan inte sätta den. Det kommer, det känns. Han prickar 50 också. Det är det sjukaste jag sett. Var det så jävla enkelt? Ja, han har greppet faktiskt. Det är kört. Åh, det är en mindre nu. Det är två mindre nu. Oj, nu är pressen på riktigt! Vad är sista då? Ja? Det känns som att jag vill hålla nollan. Det är det visst SM i sexans måste, va? Det vet jag. Är det så? Allt på en gång, okej. Ska du räkna varje gång? Jalla. Och kör. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Ja, det är 3. Ja, det är 3. Skulle du köra? Var det inte alltså, bäst? Ja, ja, men okej. Skitsamt. Jag måste ge tröstmål. Så inte han blir ledsen till söndag. Ja, det är taktiskt. Man måste vara taktisk. Det är bra om han får vinna nu. På söndag, då jävlar alltså.